kunna lägga en till tårta. Jag kommer lägga en till tårta där. Ja, nu tänder han två till. Två till? Ja, nej, en. Tårtor. Fina. Den sista där. Nej, action. Ja, den sista var riktigt. Sitter de, skicka mera. Skicka mera. Hörru, vad var det sista för någon? Jag vet inte. Den var riktigt fin. Kolla hela gården helt.